Weather forecast. Väderrapporten. Väderrapporten. The weather forecast for the following days. Väderrapporten till de kommande dagarna. Väderrapporten till de kommande dagarna. Snow. Snö. Snö. Snowfall. Snöfall. Snöfall. Snöstorm. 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 Storm. Åska. Åska. Mist. Dimma. Dimma. Ice. Is. Is. Frost. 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 Heat. Hetta. Hetta. Wind. Vind. Vind. Storm. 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 Bad weather. Oväder. Oväder. Squalls. Stormbyar. Stormbyar. Strong gusts. Starka vindbyar. Starka vindbyar. Light gusts. Lätta vindbyar. Lätta vindbyar. Maximum temperature. Högsta temperatur. Högsta temperatur. Minimal temperature. Lägsta temperatur. Lägsta temperatur. Rain. Regn. Regn. Drizzle. Enstaka regnskurar. Enstaka regnskurar. Rain season. Regnsäsongen. Regnsäsongen. Partially cloudy. Delvis molnigt. Delvis molnigt. Precipitation. Nederbörd. Nederbörd. Wet. Fuktigt. Fuktigt. Clear. Muntert. Muntert. Changeable. Växlande. Växlande. Cloudy. Molnigt. Molnigt. Frosty. Frostigt. Frostigt. Windy. Blåsigt. Blåsigt. Sunny. Soligt. Soligt. Rainy. Regnigt. Regnigt. Cold. Kallt. Kallt. Cool. Kyligt. Kyligt. Wet cold. Vått och kallt. Vått och kallt. Icy. Isigt. Isigt. Temperature.
Temperatur. Temperatur. The temperature is 23 degrees Celsius. Temperaturen är 23 grader Celsius. Temperaturen är 23 grader Celsius. Under 0 degrees Celsius. Under 0 grader Celsius. Under 0 grader Celsius. Over 0 degrees Celsius. Över 0 grader Celsius. Över 0 grader Celsius. Is it raining outside? Regnar det ute? Regnar det ute? It is very hot. How much is the temperature? Det är ganska varmt. Hur hög är temperaturen? Det är ganska varmt. Hur hög är temperaturen? What will the weather be tomorrow? Hur blir vädret imorgon? Hur blir vädret imorgon? What is the weather forecast for tomorrow? Vad är väderprognosen till imorgon? Vad är väderprognosen till imorgon? I am so glad this rain will do well for that heat. Jag är så glad. Den här regnskuren kommer precis i värmen. Jag är så glad. Den här regnskuren kommer precis i värmen.